grabbar! Stockholm! I Stockholm har det festival, för fan! Vi drar dit! Ja, Stockholm! För det är sommar, sommar, sol igen. Det kommer aldrig kännas bättre än det känns just nu. Och vi säger hej! Jobb det! Tjena, tjena! Nu är det dags för festival! Vart ska vi? Stockholm! Nu är vi i Norrköping och ska till Lollapalooza. Så imorgon, då kör vi! Då kör vi! Jädra vad kul! Så vi kör tåg nu mot Flemingsberg. Sen byter vi därifrån till Stockholm. Göda! Göda! Jo, nu får ni se dunderduon här igen. Det var ju ett tag sedan Asien sist, va? Så nu kommer vi leverera feta grejer igen. Åh, Tommy, du som kollar. Nu händer det. Jonte och Fille är vi tillbaka. Jonte och Fille är tillbaka, Tommy. Det är inte Asien, men det är Stockholm, det får duga. Det ska bli Asienvärme i alla fall. Det är fan långt. Gött. Nej, men vi hörs vid tåget sen, så kan vi snacka lite. Anders. Nu hoppar vi på den skiten. Ja, men det är ju stund kvar. Ja. Ja, nej, 2 minuter bara. 2 minuter, oj! Oj, det visslar. Första klass kanske vi var uppe i. Alltså, vi har ju olika platser, men det... Vi är själva värd att sätta sig. Ja, vi tar resten. Nej, vi skiter då. Ja, fast. Vad kan gå fel? En liten utskönning, men det är okej. Hörde du Axel? Lite. Fille höll på och kollade in våra motståndare, de som vann över oss här. Så säger man inte. Inte hata på nätet. Nej, skojar. Men de hatar på oss, så får vi hata tillbaka. Vill du förklara vad som hände? Ja, men kan jag fastän göra det. Hur som helst. Det var ju en tävling mellan oss och en till video. Ja, de här grabbarna kollar på. Lukas Simon som lägger ut på Instagram story nu. När de bygger upp deras monter på festivalen. Och flest likes vann helt enkelt på videon. Och när de märkte att de skulle vinna på kvällen. Typ klockan 10 på kvällen. Hade de spurtat iväg. Söndag kvällen. Och tävlingen avslutades på måndag klockan 8. Så söndag kväll runt 10 eller 11. Spurtade de iväg med typ 150 likes kanske. Och då visste de att de skulle vinna. Då addar han Axel, en av dem, vi behöver inte nämna Deepa Axel, men Axel, vi behöver inte nämna några namn. Men han addar Jonte på Facebook och skriver någonting i PM till han och tar bort han, så blockar han. Då hinner inte Jonte se det och meddelandet försvinner ju. Så addar han mig något skulle se när det också. Jag tänker, ja, han ska väl liksom gratulera, eller inte gratulera, men liksom säga sjukt kul tävling, jämnt bra motstånd liksom. Tack för en god match du. Tack för en god match, men det gjorde han inte. Istället taggar han bög på min profilbild och blockar mig direkt. Ja, det är inte okej. Så... Men vi såg en möjlighet i det. Ja, då mejlade vi blå kläder, de som höll i tävlingen och... Ja, och sa vad som hade hänt liksom. Så sa de att det inte alls var okej, så att han snackade med grabbarna. Ja, det gjorde de. Så mejlade vi lite här och var. Och vi fick bara vanliga biljetter i slutändan. Så nu är vi på väg till Stockholm återigen till Lollapalooza. Och vi ska se vad det är för grabbar. Om de är lite snällare bakom den här datorn. Jag vet inte. Vi är i alla fall snälla bakom kameran. Lite, nu driver vi bara. Om Axel Lund kollar på den här gången. Det jädra. Ska du få spö? Det jädra. Nej, du ska få en öl. Så säger vi. Vi är snälla. Onödigt. Men nu är vi på väg på tåget. Vi ska ha kul. Hoppas vi kan ha kul tillsammans. Eller vad säger du, Mr. Jonathan? Jag tror vi kommer ha asakul. Ja. Och jag hoppas verkligen att det är goa grabbar som vi kan göra kul med.
och hänga tillsammans med. Som vi sa till, vi var bara 4 som gjorde videon. Och om det är så att inte vi skulle hitta 2 till som vi länge med, för man fick nämligen 6 biljetter, då skulle vi lätt kunna så här höra av oss dem och bara, tja, ni kämpar på skitbra, ni är med. Vill ni ha de här 2 biljetterna? Det var så vi sa till varandra i alla fall. Ja. Men som sagt, nu är det som det är och vi åker upp. Så nu är jag och Jonte, vi precis så här, vi åker upp dagen innan. Och resten av grabbarna kommer imorgon efter jobbet. Så möter vi på festival. Så ikväll bor vi på hotell. Och imorgon kommer vi bo i en lägenhet. Så det blir alldeles grejt. Kanon. Kanon. Så ja, vi summerar den slutsatsen med att... Wow, vilken åktur vi åker. Jädrans åktur. Det är en bra skylt. Ja. Där. Bra. Vi går dit alla andra ska. Nu ska vi visa vår jädra biljett här. Blir det bra? Hoppas det. Genom. We have reached the destination, Stockholm City. Nu är det 2 villor som är skötter här i Stockholm. Ska man gå eller ska man åka taxi? Ja. Vad ska du ha till Best Western Hotel Karlaplan? Ja, vi måste ta den. All right, du frågar. Det blev taxi. Grymt. Kolla här, nu åker vi i fin bil. Nej, vi skete i att gå. Gå inte vår grej. Skitbra. Kasta pengar i sjön nu. Ja, när man är i Stockholm så är man i Stockholm. Tack snälla, ha det gött. Hej. Gick det bra, Jont? Hotell Karlaplan. Hotell Karlaplan. Så här slaggar vi natt. Så, hur ser det här ser ut? Vi går på röda mattan. Röda mattan? Jävulskapande. Gör inte vi hemma. Nej. Där kommer jag hänga natt. Kakor, frukt och godis. Oj, vad gott. Det var första han sa. Okej. Vi skrev ihop att vi vill ha en svanhandduk här och rosa på sängen. Men de var... Och du uppgraderar oss till sviten. Så det är svit nu som gäller. Oj. Det blir då bra det här, Jonte. Vi ska inte gingsa det. Kan jag inte heller? Ja, jag vet inte. Oj. Det var ju inte någon... Nej, det var ingen svit det här inte, men vadå? Det var ju bättre än det här vi hade. Oj, kolla vilken masterbädden. Oj, jag får ju 4 stycken plats. Hur ser det ut här? Det var ingen balkong. Är det här svit alltså? Men det var ju hennes typ av svit, sa hon. Ja, men det var ingen ros. Eller ingen rosa på sängen, ingen svan, men... Nej, det är skitbra. Nu ska vi bara packa ner allting, sen hörs vi senare ikväll. Nu har Jonte hittat en jädra sparkcykel och åker på. Vad är det för ett framhjulsdrift på då? Ja, jag ska med. Här står den. Vart? Go in the use. Okej, nu ska jag hitta den. Sen ska vi ta oss fram här i Stockholm på ett smidigt och bra sätt. Nice. Vi ska nog gå till Grönlund, tror vi. Eller åka. Nej, vi kör runt i stan. Ja, vi åker runt i stan sen går vi till Grönlund. Det här blir en jäkligt bra dag. Tror jag. Som sagt, det är rent sagt livsfarligt. Men det är lite kul här i alla fall. Och lite svårt där samtidigt också att köra med en jädra hand. Går det bra? Ja, nu vet vi inte vart vi är. Vi vet inte vart vi bor längre i alla fall. Vi vet vart vi är. Större Jonte, vad säger du? Grönlund. Ska vi åka till Carousel? Se vad det här erbjuds. Det blir spännande. Jag är sugen på att åka den här nya Snake, men jag vet inte fan som jag vågar. Den snurrar så jäkla då. Ja. Nu som fart på julen. Det här blir kul. Ja. Ja, tja. Nice. Vadå för helst redan på grönen? Nej, det är häftigt. Nej, men nu kickar vi av den. Kör full fart. Jonte boy. Tjena. Hur mår du? Jag mår bra. Nice. Vad ska du åka nu? Vad sa den? Oj. Kissnödig. Kissnödig, vi har druckit öl, vi har åkt lite karuseller, men ja, vi är glada fortfarande. Det är bara karamellerna som saknas. Vi kör på. Det blir de sista åker för dagen. Sen blir det käk. Kickboard-dags igen. Hej, två.
God morgon, god morgon. Ja, vi överlevde Fritt Falla. Och nu är det dagen där festivalen är igång. Satan vad kul. Så igår gick vi ut, efter gröna gick vi ut och käka med en gammal kompis från Della Point, Cherry. Jäkligt trevligt. Och Jonte, vad säger du då? God morgon, god morgon. Tjena, vi måste veta vart vi ska. Nu ska vi till lägenheten, så det var jäkligt skön säng i hotellet. Men nu ska vi testa vår uppåsbara madrass i lägenheten, det blir nog asbra. Ja, jag är på mobilen här så kan vi bara följa den va. Trevligt. Man saknar sig mobilen en gång till. Mobilen. Mobilen. Åh, sådär. Nej, satan. Nu är vi på plats i lägenheten. Vi har handlat. Ölen är uppkorkad. Ja, och nu är det festivaldags snart. Jädra kul det ska bli. Oskar och Gustav och company kommer. Ja, vad kommer de vid 14 typ, så möter vi upp dem på festivalområdet. Jag inte duschar. Jag dricker öl. Ja. Laddar vi upp helt enkelt. Gött. Men som sagt, jag tror inte vi filmar idag. Vi filmar imorgon istället, men det kommer ju spela ingen roll för er som tittar. En video är som en video. Ja, det är smart. Så vi säger godnatt för idag. Nej, för igår och idag. Så hörs vi imorgon på nya tag. Kanske något sliten. Men då kan man filma. Godnatt, skål! 10:47. Ja, exakt. Då är det dags att dricka alkohol. Dags att köra vidare. Gött! Lördag, dag 2, festivalen dags. Nu åker vi. Oj, oj, oj. Ja, igår var en jävligt bra dag. Vilken dag. Ni kan se på ett klipp på telefon från igår. Som kommer där. Nice va? Så ja, det är de där grabbarna, konkurrenterna. De är schyssta, kul. Positivt. Eller jag inte, vad säger de grabbarna från Blå Kläder? De är schyssta. De duger. Nej, de är sköna. Kalle Holmberg där. Kalle Holmberg? Kalle Holmberg. Det är jävla mitt och mat. En av örebroarna är jävligt lik Kalle Holmberg. Hej. Vad trevligt. Riktigt trevlig. Lukas är trevlig. Ja. Det är en bra grej. Så han satt och drack vin. Han satt och drack vin. Vi borde trackat han helt enkelt. Han var jävla bra på att fejka. Ja, och sen satt en gång och skulle ta emot med armen på en liten såhär pelare. Och så ramlade ner och vi bara, oj, det var ostabil. Han bara, nej, det är jag som är full. Frin har så stora armar så han behöver en handduk på varje arm. Och sen vilken jävla bjässe! Nu är det en liten rackare. Häng med då. Jag måste ner till bilen och hämta mina data. Häng på. Han tittar här. Så är det för gud. Jo, ska jag ta en Norrland så det är igen. Ja, det är lugnt. Nu ska vi dricka bärsen. Det låter lite som att du har, inte det? Så är det, vad heter det? De har flera personligheter sen. Nu ska jag dricka. Snacka med kameran. Snacka med sig själv. Snacka med allihopa samtidigt. Oj! Vi alla är kungar. Vi måste ha vår egen integritet. Alltså, vet du var det Lollapalooza ligger eller? Det ligger på Gärdet. 2 kilometer där bortifrån. Ja, då ska jag smattra dit den på min. Man kan logga in med. Kör då, gasa iväg då. Oj, oj, oj. Festival. Hörru, jag kan inte bromsa nu så du vet.
Kung! Jag dricker bärs! Bärs, dricker bärs! Bärs! Wow! Jag vill också dricka bärs. Midnatting! Alltså det är så sjukt smidigt den här skiten, alltså det är helt galet. Alltså man bara klickar i appen, tjofskan, boy, så har man en jäkla kickboard. Ska man lämna precis vart som helst. Ten so dark you cannot see who I'm riding with. Diamond glisten all up in my watch, can't tell what time it is. Diamond clusters all up in my watch, they got you blind as shit. I tie the beat up then I fuck it, yeah I'm on some violent shit. Välkommen till Lollapalooza. Är det din första dag? Nej. Andra dag. Vad tyckte du om din första dag? Bra. Var den bra? Ja. Vad gillade du mest? Travis. Travis. Yes. Hoppade runt och dansade? Ja. Oh fan. Brudar. Kör nu där. Visst är ni våra vänner? Ja. Ja, ja. Jag har inga tjejvänner. Jag är sorry. Nej, men du är tjej. Ja. Va? Ja, vi är tjejer. Jävlar vad fin det är. Oj, oj. Jävlar vad fin det är. Oj, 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 oj. Vi tar det lugnt. Vi tar det lugnt. Batman är överallt. Nej, det är väl legal. Åh, det är cool. Scream, fuck the police, motherfucker. Hur god jävlar. Vi är överallt. Jonathan bara håller käften så kommer vi in. Jag fortsätter. Ja. Om du håller i den och de kollar ju inte, man kan inte se vad som helst. Ganska dålig security här. Ja, verkligen. Så full av svek. Helt tom på, helt tom på, helt tom på självmedveten i agerande utan dess ord. Är det smart? Är det dumt eller är det smart? Nej, det är dumt. Det är dumt. Tror du? Jag kan ta, jag kan ta. Exakt. Men jag kan ha i byxorna. Subjektiv! Jag hatar att du existerar när du pratar ännu mer. Ditt extrema sätt att resonera allt du gör. Jag hatar att du existerar när du pratar ännu mer. Ditt extrema sätt att resonera allt du gör. Söndag. Fråga vad Oskar ska söka på YouTube. Ska du söka på Oskar? Det kan jag inte säga. Så ja, igår var galen. Ni såg ju lite senare för igår. Då har vi lika galen dag. Vill jag se det för dig? Nej. Men det är bra idag. Nej, då var man sliten. Men ska du inte ha lite en stänkare så det blir pigg? Jag kommer snart. Ja, du ser. Vad är de mest lilla här va? Det här har vi riktig grogg. Det, igår var jag först ut också. Skål på groggen. Nej! Idag är jag först ut också. Trots att man blir okänslor. Jag kan ta rakt och ingenting. Det är så underbart.
Eller tycker jag? Gör mig i skuggan. Annars är man död. Slut som var den här festivalen slut. Den jävla sagan är slut nu. Helt sjukt. Ja. Och vi säger tack. 3 dagar senare. Exakt. Ville fortsätta. Ja. Svettigare än någonsin. Ja. Tröttare än någonsin. Vi är jävligt trötta och jag har börjat blöda. Ja, man är ju fucking bakåtvolt mitt på gruset. Ja, och jag har inte sagt det, jag inte. Men jag har 2 sprickor i min skärm. För han tappade min mobil. Så det... Inte mitt fel. Nej, det är festivalens fel. Det är kul. Ja. Hur som helst. Sjuk festival. Sjukt fett som fasan. Bra band, bra rave, sköna grabbar, jävligt tråkiga ordningsvakter. Hatar dem alla. Nej, det är så som inte. Det är tråkigt nog är det generalisering som har det med vakter. Ja. Ja, och jag har nog aldrig varit så här trött i hela mitt liv. Jag är inte trött. Nej, men inte just nu. Jag just nu är rätt mode. Men innan, alltså på riktigt, igår. Ja. Och eftermiddags. Så här är det, ni har inte sett det. Nej. Men under tiden då vi har ravat sönder har vi legat och sovit. Ja, ja, ja. Bakom så här montrar och in i skuggan. Eller, Oskar och Gustav sov lite mer. Har du kvar den videon förresten? Ja, ja. Ni kan få se. Okej, vi får se. Ja. Oskar, Gustav och Ferin, de sover här. Tjena grabbar! Helt sjukt. Ja. Alltså, men vi festade på då, för då var vi också lite pigga, men innan där så var jag, då var jag svintrött. Ja, alltså man har ju sovit på festivalen, man har ravat, man har dansat, man har haft svinkul, träffat sköna personer. Grabbarna på blå kläder, de var skitsköna. Fan, shoutout till er grabbar. Vi var lite skeptiska på tåget, men gött, ni var sköna. Ja, ägde som fan. Nej, men vi är fett glada över... Alltså att vi fick framförallt banden av blå kläder, tackar, tackar. Vi har levt upp till det, hoppas jag. Det tror jag. Ja, vi tackar och bockar. Det gör vi. Då säger vi tack, återigen. Skitkul. Vi hörs när och vi ses. Hörs. Och ses när vi ses. Puss! Jävlar nu jävlar. 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 30. Det är full broms, det är full broms, det är full broms, det är full broms. Det här är inte... Det luktar bränt av våran alltså. Våran luktar bränt. Oh, fan vilken jävla grej. Och man får köra helt full. Ja, men kanske får till ett bra smile nu. Ja, vi får se. Jag skärp dig. Men skärp dig. Jag har tönt. Shit, vad bra den går då. Alltså det här, man vill ju aldrig sluta åka på det här. Nej, jag vet. Vi skulle lätt kunna åka hela Stockholm runt imorgon.